O pivô tá. Vilket värde har x? Så har vi a där. Vi har 480 000. Det vill säga är lika med 4,8 multiplicerar med 10 upphöjt till x. Så om vi, de har flyttat där, kommatecken, så har vi 1, 2, 3, 4, 5. Så det måste vara x är lika med 5. De har flyttat 5 gånger. B. Så har vi 0,07 är lika med, nej, 007. Till 7 där. 7 multiplicerar med 10 och 7 till x. Vi har flyttat hit. Så har vi 1, 2, 3. Så har vi x är negativ 3. Man flyttar om den här från början om man säger så. Och sen flyttar kommatecken 3 gånger. Och åt vänster så blir det negativ 3.